Är du slutad i allting, varför det? Ja, Browns. Det är så konstigt. Staden är liksom tom och klockan är 10:30. Strange. Nu börjar det kännas att jag ska åka tillbaka till Turin. Känsligt. Jag blir så ovan vid att vlogga så att jag blir liksom helt... Jag vet inte riktigt hur jag ska hantera mig själv typ. Men det blir nog bra. Det är kallt som ni heller vet. Ser ut som en liten tönt. Men ja. Hejdå. I don't think it's gonna work. Jag tror det här limmet är säkert 30 år gammalt. I'm sorry, love it there. Stopp it! Kolla, hit ska Ayla flytta. Nu har du blivit tråkig. Nej. Man ser inte huset. Jag är bara tråkig. Jag är inte tråkig, jag är bara jag är bara pessimist. Man kan vara... Bitches are back at their old grind in Torino. Ja. Där är bergen i alla fall. Absolut. Jag har sagt dem. Ska vi klicka? Det gick bra. Jag kan bara klippa bort det. Sup bros, välkommen till min vloggvecka. Nu är vi på poststället och ska betala räkning. Det är fucking kallt ute. Och vi var tvungna att gå ut för att det fick vara max 5 pers inne i där inne. Och alla ställde sig precis innanför entrén i så här mellangången. Och så var det jag och Rika och en gubbe och en tant som gick ut. Så vi står här ute och fryser och andra står så här, packade som sillar inuti och bara... Det är ändå sjuk tur, alltså det är så här 0 grader ute, men solen värmer så att nu när jag sitter i solen är det inga problem. Nice. Vi hade vår första skola idag, som bara var ett möte där de sa från och med nu kommer ni behöva använda munskydd när ni tränar. RIP. Och ha inte på er smycken för då kommer ni förstöra airtracken. Och ni har inga lektioner imorgon för att det är så himla många som inte har tagit sitt test. Det var typ det de sa. Eller det jag förstod i alla fall. Sen så gick jag hem. Så jag ledig i ända till. Och sen har jag ingen tränare på repet. Första veckan. Litt. Alltså jag. Saknat solen så mycket. Det är så jävla skönt. Sådana som på time. Gissa vem som är den roliga, vem som är den mindre roliga. Lägg mig. Jag sa att hon kunde gunga i bebisgungen om vi vill. Oppa. Gjort lite te. Vad svag den såg ut. Ja. För lamt te. Ja. Gjort lite te, bakat lite bröd, lite ost från Sverige. God dagens sol. Ja, kolla, solen skiner. Det är jättevarmt, jättevarmt det är väl tid, men det är varmt ute.
Vi har precis slutat skolan, det var vår första dag tillbaka. Bra första dag. Ja, men det var faktiskt helt ok. Jag hade ingen lärare på cirkusen, så att jag slappade. Nej, men typ. Ät lite mellis. Och vi får inte gå ut genom huvudingången, vilket är den där, av någon anledning. Så att alla ställer sig bara utanför nödutgången istället. Så alla vill sitta med. Storytime! Fredrika och vloggen. Jag fick en bot på SL när jag åkte pendeltåg kvällen innan jag skulle flyga tillbaka till Italien. För att jag åkte på studentrabatt, fast jag fick inte åka på studentrabatt för det fanns ingen SL-logga på mitt mecenarkort, även fast jag uppfyller alla krav för SL-logga. Mailade mecenat och så jag sa hej, varför inte jag en SL-logga? De sa, whoops, vårt fel, här hör du. Alltså boten var på 1551 kronor. Ganska mycket pengar. Tycker inte om SL. Skrev sen till SL. Hej, jag bestrider den här boten. Jag har studentrabatt. Och jag fick precis svar att de sa. Hej, vi har beslutat oss för att lägga ner det här ärendet. Och vi tar tillbaka din bot. Hey. Så att jag behöver inte betala upp. Gud vad skönt. Om det var såhär för igår, nu bara... Ja, alltså igår när jag fick från mecenat att de la till loggan på min, ja, alltså, jag lyckorus. Jag var helt i extas, jag kunde inte, Erika pratade med mig och det enda jag kunde tänka på var, jag har en logga på mecenat. Och nu, så en tyngd som lyfts från mina axlar. Det var en traumatisk upplevelse, men... Nu är det över. Kan lägga det bakom mig. Bless. Det var det. Sup, bros. Jag kan inte mer så här. Ni vet ju redan att jag inte tycker jättemycket om flick. Så att, ja, jag tänkte skippa hela den biten. Men det jag har gillat med flick, eller så här, det jag har varit så här, men det här är inte så illa, är folk på flick, typ såhär. Typ inte såhär, oh my god, jag älskar alla på flick, utan mer typ ja, ah, de här verkar som trevliga människor, jag känner dem inte, men ja. Jag har ingenting emot dem, typ. Gud vad det märks socialt att jag inte pratar italienska. Holy moly. Alltså så här, förra terminen så var det fine, för då var vi många som inte pratade italienska. Sen var jag i karantän och ja, ni vet. Så då var vi ändå, men nu har folk lärt sig. Alltså så här, typ de som kom från Frankrike, de hade ju så här, de lärde sig ganska snabbt ändå. Och de hade ju tid att prata med folk i skolan, OSV, OSV. Men inte jag. Så det är på riktigt jag och en annan tjej, typ, kanske två. De tyskarna. Alva, you know. Som inte pratar italienska. Och jag vet att Celia åtminstone förstår all italienska. Hon kan bara inte prata tillbaka. Lutzi vet jag inte. Åh, men gud vad man hamnar utanför. Det är fan sjukt. Alltså typ idag på kyrkolektionen så var jag så här. Ja, ah, folk höll på och pratade med varandra typ när de tränade och så här. Testade lite olika, för vi hade ingen lärare för att vi var på Spazio som är en annan byggnad, ja, på en helt annan ställe. Och så här, folk bara lallade runt typ, och jag var verkligen så här, inte en del av det. Alls. För att jag kunde inte, för jag förstod inte vad de sa. Och sen ifall jag sa någonting på engelska så var de så här, ah, hur, vi förstår inte riktigt, vi är inte så bra på engelska. Men jag bara så här, ja nej, skitsamma, jag orkar inte. Bra. Ja. Så är det här i alla fall. Big Dab. Rika, jag tror han är just nu, ser jag hemma själv. Alltså jag var helt deppig på rep. Jag var så här, nej, jag vill inte vara med. Så
Så även när du försökte vara så här, men du kan åtminstone få klättra i rep. Eller så här, du kanske inte är med i samtalen, men du kan ju träna åtminstone. Typ. Så var jag så här, nej jag vill inte. Så bara satt jag på sidan och så här, nej. Ah, ja. Sånt är livet. Idag fick jag en glimt av vad cirkus på Flick skulle kunna vara. Eller så här, ja. Det kändes lite mer roligt. Så att jag hoppas att det fortsätter så här. Så, för i så fall så känns det helt ok att vara här. Men det var också typ för att jag inte hade lärare på replikationen, så vi typ bara, ja, då. Typ. Ah, ja, vi får se. Men känslan har vi ändå ganska bra. Pankisar. Det är hummus för den som syns på det. Kolla. Cute. Nej, du syns inte. Vad ser du huvud ner i hjärnet? Det här ser typ lite fint ut. Ja, jag tänkte det. Kolla, jag såg en massa ballonger innan. Kolla. Nu är det korrekt bra. Ja. Oj, det här har varit supermörkt. Så. Wow. Det här är också en ballong. Det här är en ballong. So proud of this word. Italiensk problem. I'm actually having like mealy conversations with Roman. Vi är 12 år gammal idag. Mm.